har något hjärta i jassen i alla fall. De brukar inte spela särskilt mycket tillsammans. Ikväll har vi tussat ihop dem för nästan första gången. Det är en gitarrist, Ingvar Oldsbergs favoritgitarrist, Per Hovensjö. Och på flöjt och saxofoner, idag blir det mest sopransax tror jag, är det Anders Hagberg. Anders är ena halvan i Wind Duo. En originalkomposition av Anders Hagberg som heter Lifeline.
Sverige! Visst, Anders Hagberg i Lifelines heter den. Inte Lifeline. Det kändes verkligen.